Välkommen till naturvetenskapsprogrammet här på Katedralskolan. Jag heter Mia Pontopperan och jag är lektor i biologi och bioteknik. Jag heter Niklas Zetterling och jag är matematik- och fysiklärare på Katedralskolan. Undervisar på naturvetenskapliga programmet. Och vi ska ge er en översikt över hur vi planerar vårt naturprogram här på skolan. Först lite grann om eleverna. Men finns det någon riktig katteelev? Nej, det typiska är nog snarare att alla är väldigt olika. Vi har väldigt många olika typer av elever. Typ alla typer av elever. Och en sammanfattning, vad de brukar säga, det är att de trivs. Och det är så skönt att få vara som man vill. Och bli accepterad för den man är. Och sen någonting om lärarna, det måste vi ha. Vi har många jätteduktiga engagerade lärare. Och det här har också uppmärksammats utanför skolan. Och det är arbete med nationella prov. Och flera stycken har också fått pris för sitt goda arbete. Till exempel Helgepriset, kommunens pedagogiska pris. Och Ingvar Lindqvist-priset som är Kungliga Vetenskapsakademins lärarpris. Vi är också en av de skolor i Sverige som har flest lektorer. Vi är alltså högt utbildade lärare. Men vad är det här för någonting för er då? Ska ni bry er om oss lärare? Jo, för våra lärare arbetar nämligen hela tiden med att utveckla undervisningen i sina ämnen så att det blir så bra som möjligt för just er elever. Och det här utvecklingsarbetet, det har uppmärksammats av Skolverket också. Vi är en exempelskola för hur bra utvecklingsarbete kan genomföras. Och på bilden så ser ni några av lärarna på natur. Och i mitten programrektor för natur, Gabriel Lindborg. Och här på Katedralskolan finns det verkligen goda förutsättningar för dig som vill komma långt i dina studier. Om vi tittar på mer detaljer om natur på katter. Ja, men det där med lärare, det är självklarhet. Självklart ska det vara lärare på alla lektioner. Men det är klart man behöver hjälp för att nå så långt som man kan. Och det forskningen visar också att man når längre om man har välutbildade lärare på alla lektioner. Då kommer man längre helt enkelt. Vi har många möjligheter att profilera sitt eget program. Jag kommer tillbaka till det. Men vill man ha mer naturvetenskap så har vi fördjupningskurser till exempel i matte och bioteknik. Mer om det som sagt var strax. Men sen ibland så händer det saker på gymnasiet. Man kanske till och med blir sjuk. Och då är det så att vi har stöd varje vecka. Och vi har stöd i kemi. Vi har stöd i fysik. Matematik. Och engelska och svenska. Och det här är alla välkomna att gå till oavsett vilket mål man har. Bli godkänt. Nå C eller nå A. Det händer också väldigt mycket på gymnasiet. Man kanske upptäcker att det var jättesvårt med naturämnena. Eller man upptäcker att samhällsämnen var ju jätteroligt. Det går att trixa till valen av kurserna så man kan få ut en natursamhällsexamen. Annars är ju man ska söka till natur på katedral. Det är det man söker in till. Man kan som sagt trixa till ett natursamhällsexamen. Och förstås så har vi lärarledd undervisning och lärare på alla våra lektioner. På naturvetenskapliga programmet så är matematik ett väldigt stort ämne. Ni kan nog räkna med att ni har 5-6 timmars matematikundervisning per vecka under årskurs 1 och 2. Den normala vägen att gå är ju att man börjar med matte 1C på höstterminen i årskurs 1 och så läser man en kurs per termin och hinner därmed läsa klart de obligatoriska matematikkurserna till och med vårterminen årskurs 2. Det här är den väg som de flesta av våra elever följer, men det finns också ett spår för de elever som redan har läst minst en av gymnasieskolans matematikkurser innan de börjar på gymnasiet, och det brukar vara ungefär en fjärdedel kanske av eleverna som väljer den ingången. Och då börjar man direkt med matematik 2C och så läser man 3C under vårterminen. Och under höstterminen årskurs 2 så väljer man
kurs 4, eller läser man kurs 4 som är obligatorisk och sen har man möjlighet att läsa en valbara kurs 5 redan på vårterminen i årskurs 2. Det här sista spåret då går man i egen mattegrupp när man går i de vanliga klasserna. Det som är väldigt viktigt om man vill läsa det här snabbmattespåret, man har lika många timmar undervisning förstås per kurs som man har annars, men vi kallar det snabbmattespåret eftersom man går i en snabbare takt. Men det är viktigt att tänka på det att när man får sitt antagningsbesked i slutet av juni under sommarlovet så måste man svara på ett papper som ligger med i det utskicket. Där finns en e-postadress som man ska anmäla sitt intresse så att man hamnar i någon av de klasser där det schematekniskt är möjligt att läsa det här spåret. Så det är väldigt viktigt att man svarar på det om man nu har läst ett C redan innan man börjar på gymnasiet. Sen i årskurs 3 finns det då utrymme för valbara kurser. Vi har både matematik 5 i årskurs 3 för de som då har läst normalspåret. Och vi har matematikspecialiseringskursen. Och den sista kursen ska vi tala lite mer om en stund. Vi har också möjlighet, vi har ett samarbete med Uppsala universitet som gör att det finns möjlighet för elever att läsa universitetskurser i matematik också. Som vi får undervisa i här på skolan, men examinationen sker på Uppsala universitet. Sen var det där med valen igen då. Här gör man en egen profil. Ja, men är det ett fritt val av alla kurser vi har? Ja, det finns ju lite saker man ska följa. Men i princip kan du designa din egen profil bland de 4 valbara kurser som du ska välja på naturvetenskapsprogrammet. Du skulle kunna läsa fotografisk bild, bild och form, engelska 7 och programmering. Du kan läsa matte 5, matte specialisering, bioteknik och idrott och hälsa 2. Du kan läsa musikal, körsång, engelska 7 och spanska 4. Du väljer. Men det här behöver ni ju inte tänka på nu förstås. Det görs inför varje läsår. Så att just nu så är det endast språkval som ni ska tänka på. Och förstås ska ni välja natur på katten. En av våra specialiseringskurser då är matematikspecialiseringen där man kan fördjupa sig ordentligt i matematik. Vi har utformat den här på ett sådant sätt att vi har plockat element från olika universitetskurser och bakat ihop dem så att man dels får lära sig mycket ny matematik men man får också möjlighet att tillämpa den här matematiken på olika intressanta exempel. På bilden ser ni Felix Baumgartner, en stuntman som hoppade ut från 39 000 meters höjd. Han hade stigit upp dit med en heliumkapsel. Och målet var att han skulle nå överljudshastighet när han föll ner mot jorden. Och när de gjorde det här försöket så måste de ha gjort ett antal beräkningar för att se om det var rimligt att man skulle kunna uppnå det här målet eftersom det är dyrt att göra ett sånt här försök. Och den typen av beräkningar gör vi på den här kursen så att eleverna får räkna med luftmotstånd och hur det varierar med olika luftlager i atmosfären och sen så gör de simuleringarna i datormiljö som våra beräkningar matas in i och där får man då se ungefär, eller väldigt noggrant faktiskt, hur pass goda möjligheter har han att lyckas med det här målet. Och vi kunde räkna att hastigheten som man skulle uppnå stämde sånär som på 20 km i timmen jämfört med det som faktiskt mättes upp. Och den här typen av matematik och kunna tillämpa matematiken på det här sättet är nog vi ganska ensamma om när det gäller vår specialiseringskurs. Och många av de här exemplen är ju då hämtade från fysiktillämpningar så att eleverna som läser den här kursen får också en fördjupning i fysik förutom de extra matematikkunskaperna som de har. Det brukar vara väldigt uppskattat och jag får många mejl från elever som läser på universitetet och säger att de har haft oerhört stor nytta av den här kursen när de läser på universitetet på krävande utbildningar. Nu kommer några exempel från min vardag. Alltså jag kan ju inte ta exempel från alla andra ämnen utan det blir ju biologiexempel. Och inom de praktiska ämnena här, naturvetenskapliga ämnen, så labbar vi mycket. Och det är ju för att vi ska öka förståelsen, att få både göra med händerna, se med ögonen och sen lära oss teoretiskt om hur det fungerar. Och kriminalteknik, myt eller verklighet, det här med att hur man dödar bakterier, det är viktiga samhällsämnen och det gör alla elever på biologi 1 och 2.
Så det här behöver man inte välja någon specialiseringskurs för att få lära sig mer om. När vi pratar om hur man dödar bakterier kommer vi förstås in i ett av vår tids viktigaste frågor. Spridning av antibiotikaresistens. Men vi jobbar ju inte med antibiotika på skolan utan vi tar och testar olika huskurer. Hur funkar det med honung? Dödas bakterier av vitlök? Ta med och testa. Så gör vi då. Men om man nu tycker att det här var jätteroligt, jag vill ha mer, då kan man ju välja bioteknik. Och i biotekniken så gör de till exempel sina egna genmodifierade bakterier. Vi testar spår av DNA från allergiframkallande organismer i mat. Vi jobbar med stamceller och både i arbete praktiskt, mycket labbande och teoretiskt. Och sen samhällskopplingen. Kom med, så går vi till labbet och tittar. Hej, jag heter Jasmin. Och jag heter Victoria. Och vi går naturvetenskapliga programmet här på Katedral. Och vi går bioteknik. Men gud, vad det här såg intressant ut. Vad gör vi här? Vi arbetar med stamceller från morötter. Det här är då kallusar. Och det vi gör här på biotekniken är då att vi börjar med en morot. Där cellerna först får avspecialisera sig, sen behandlar vi dem med växthormoner så att de kan specialisera sig till nya rötter och skott igen. Så det här vad använder man det till? Mänskliga stamceller är väldigt viktiga för att behandla sjukdomar, så det kommer vi ha väldigt mycket nytta av i framtiden. Men här på biotekniken jobbar vi bara med morotskallusar. Vad coolt, så det här blev det där. Precis, och i vinter så hoppas vi få kunna plantera dem faktiskt. Så det ska bli jättekul faktiskt. Gud vad kul, lycka till. Tack så mycket. Det här är kallusar från en gul morot. Det här är från en orange. Och det här är från en lila morot. Hej Victoria, vad gör vi här? Vi håller på med gramlösande bakterier. Vi har då tagit en gen, här har vi den. Från en grönlösande manet och flyttat över till bakterier. De fluorescerar, det betyder att de lyser när vi belyser dem med UV-ljus. Gud vad coolt, kan vi få se det? Ja, absolut. Här ser vi att det lyser fint grönt. Gud vad coolt! Verkligen, här är genen påslagen. Och här ser vi också att genen är påslagen, så det är ett fint meddelande här. Men Victoria, vad har hänt med den här? Här har vi inte genen påslagen, därför lyser den inte. Jaha, det var allt för oss idag. Tack, hejdå! Övningen som Ella och Linnea beskriver bygger på en universitetskurs i matematik och även en universitetskurs i fysik. Vi har vävt ihop moment från dem i vår matematikspecialiseringskurs och därmed gjort det möjligt för eleverna att lösa ett problem som annars inte skulle vara möjligt att lösa med det som ingår i gymnasieskolans kurser. Det är ett exempel på hur vi kombinerar fördjupning med tillämpning i vår matematikspecialisering. Hej, jag heter Linnea och går tredje året här på Katedralskolan på naturvetenskapsprogrammet. Mm. Jag heter Ella, jag går i samma klass som Linnea och tillsammans så går vi mattespecialisering. Och vi tänkte demonstrera ett litet exempel på vad vi har jobbat med hittills i kursen. Mm. Och då så har vi en sån här kula och när den rullar ner för den här banan, för en bana så här och sen så åker ner på marken så får den energi i och med att den har en viss lägesenergi här som sen minskar och omvandlas till rörelseenergi. Och då kan man räkna ut hur långt den kommer flyga. Och var den kommer landa. Mm. Och innan kursen så kunde inte vi räkna ut hur mycket energi den förlorar. För att det krävs energi att rotera kulan. För den måste rulla. Mm. Men i den här kursen så har vi fått lära oss att göra det. Och det är ganska stor skillnad. Så vi tänkte visa hur det här går till. Ja. Så då börjar vi att släppa kulan bara. Ska vi lägga ut så att det blir... Vi visar först hur det blir om man inte tar med rotationsenergin i beräkningen. Mm. Tänker jag, för då måste vi mäta ut med linjal. Just det, okej. Okay. Och vad sa vi då? 82 centimeter. Mm.
Så här ska jag använda den. Så tar du så. Vill du släppa? Så då. Och som ni ser så landar kulan mycket tidigare än linjalen. Ja. Och det beror då på att det försvinner energi till att rotera kulan. Mm. Så nu ska vi visa hur det blir om man räknar med den här rotationsenergin. Mm. Så i mattespecialisering så har vi fått lära oss hur man räknar ut energin som förloras. Och det gör vi att vi kan bestämma mer exakt var den kommer landa. Då så har vi ett 67. Men hur är det nu? Ska ta bort. Så. Okej. Okay. Då testar vi. Så. Ja, och nu har vi då visat på hur den här energiskillnaden urartar sig. Mm. Och hur vi kan räkna ut det. Ja. Eller att vi kan räkna ut det. Och nu är vi tillbaka igen här. Ja, vad händer nu då? Jo, nu är det ju på öppna huset. Om du är här den 25.11, då har vi öppna Teams-länkar. Där finns Gabriel Lindborg, programrektor för natur. Där finns elever och lärare på naturprogrammet som svarar på just dina frågor. Det här är dock bara 25.11 klockan 17-19. Och om du har frågor vid andra tillfällen så är du välkommen och kontakta oss på Katedralskolan och kontaktuppgifter. Det hittar du på hemsidan. Vi ses till hösten, eller hur?